Våren 2015 föddes en idé. Det var inte den första idén som hade fötts, men de flesta idéer föll ofta bort i glömska utan att bli verklighet. Det skulle bli annorlunda denna gång. Jag ska starta en YouTube-kanal där jag visar min son vilka spel jag spelade när jag växte upp, så han får uppleva spelen på min barndom. Månader av planering, inspelning och redigering följde. Tills en dag i början av oktober. Nervöst släpptes första avsnittet. Hej och välkomna tillbaka till Nästtiden. Och trots ganska dålig kvalitet blev responsen överväldigande. Så ännu fler avsnitt släpptes. Ja men fy fan! Kvaliteten blev bättre och bättre. Vad coolt, precis som klinikarna. Men som de flesta sa har även denna saga ett slut. Vadå, det är sista avsnittet. Efter 3 år och 42 spelade spel var det dags att lägga ner showen. Men nu vill vi för eviga tillbaka till Nästtiden genom att släppa samtliga avsnitt på Blu-ray.